tur. Jag måste gå hem nu. Jag är så rädd. Åh nej, det är ett hål i taket. Just nu önskar jag vara hemma hos mamma. Oj, han försvann. Nu går jag ut i skogen, det är helt kolsvart. Och jag ser ett äpple. Det visar sig att den där brottsjuven gick in i mitt hus. Och då blev Danne ju arg. Så den är bestämd en sak. Nu är jag med.